Immunförsvar handlar det om när doktor Mikael kommer senare idag. Och det är ju verkligen högaktuellt, för det är nu vi kastar in alla ungar på olika skolor och förskolor och grejer, och så går vi till jobbet och så blir alla höstsjuka. Tror ni på att man kan stärka sitt eget immunförsvar? Har ni något litet tricks i så fall? Någon av er? Jag tror man har något så här inbyggt genetiskt försvar. Korrekt. Men brukar du addera med hjälp att käka typ lite tvål eller kanske någon skorpa? Nej, jag tror inte riktigt på det. Sådana här Kinagard-varianter. Ja, jag vet inte. Naturmedicin är inte din melodi. Ja, men jag har inte provat ordentligt heller, så jag kan inte säga att det. Men du? Nej, ja, men alltså, jag har ju en tvärtom teori. Alltså, jag är så här lite skit, det stärker magen. Så att, och jag tror att jag har det lite med mig, den där skånska. Mina föräldrar var alldeles särskilt noga med att vi skulle tvätta händerna innan maten. Att vi skulle, alltså, vi och jag är ju hästtjej uppvuxen i stallet och... liksom. Nej, jag är inte. Jag är lite nu lite äcklig så här, känns det. Men jag är inte så där liksom att jag... stallet i alla fall. Ja, det kan jag göra. Men... det kan jag göra. Det är inte så himla noga, och jag tror någonstans att är man inte så himla noga och inte desinficerar miljön hela tiden eller käkar massa grejer för att skydda sig, så tror jag kanske att kroppen får en chans att bygga upp ett eget själv. Mm. Jag är inte sjuk särskilt ofta heller, så att, men jag har ingen aning. Nej. Men det är bara kanske en ursäkt att slippa ha en personlig hygien. Sofia? Jag är ju halvskåning, så jag är nog lite inne på din variant. Ja. Man kanske inte ska vara för renlig, helt enkelt. Tilde, du fick något av din mamma när du var Min mormor påstår ju att om man äter honung i liksom en matsked med ren honung, det är fruktansvärt äckligt, men då håller man sig frisk. Och min mamma, hon gick så långt så att hon gav mig gammaglobulin. Som för att stärka immunförsvaret när jag var ungefär i den här åldern. Och hon påstår då att jag var sjuk jämnt utom ett halvår efter att jag hade fått de här injektionerna. Jag måste fråga doktor Mikael om det. Du ska få göra det. Ja. Det ska bli jättespännande att höra det funkar, svaret. Det vill man gärna veta det. Jag tror att jag är gammeldansk. Det är så. Det är liksom... Ja, men en liten typ det var det de här skåningarna körde, tror jag. 8:15 lyssnar vi på vad Mikael tycker om Tildes lösning. Trevlig arbetsdag. Ja, detsamma. Tack. Vi är strax tillbaka. Det är ju en ny arbetsdag för de som sitter i riksdagen idag. Riksmötet öppnas idag. Kungen förklarar allting öppet. Och innan de går dit så kommer Stefan Löfven och Isabella Lövin. Eller Löfven. Eller de kommer hit.